Hej! I den här videon så hade jag tänkt göra en haul i samarbete med en hemsida som jag inte kan uttala, men jag tror det uttalas Shin någonting. Jag vet faktiskt inte hur det uttalas riktigt, men det står här vad den heter. Och jag tycker att de har verkligen sjukt snygga kläder. Det är väldigt, väldigt ovanliga kläder, eller ja, det är väl lite vanligare kanske också. Men jag har valt lite mer ovanligare kläder och de har väldigt, väldigt mycket kläder. Men jag tänkte att vi sätter igång med en gång att visa hur kläderna ser ut. Jag har fått hem 3 stycken plagg. Oj, 3. Så. Det första är de här byxorna som är så snygga. Alltså det är vanliga typ vita tights. Jag tror att det ska vara mer byxor, men det känns mer som tights. Men de här är så sköna. Alltså jag önskar att ni kunde känna på dem. Jag vet inte vad det är för material, jag kan inte det här med material alls. Men alltså det är jätteskönt material. Det känns lite mer som mitt linne kanske. Fast lite mjukare. Ja, men det är nog mer som linnematerial än tightsmaterial. Och jag gillar det materialet väldigt mycket. Först så är det då ett A här. Sedan så är det en ringbåge. En sån här där det står pow. En sån här explosion typ. Sedan är det pommes. Och jag tycker att de här tightsen, byxorna, alltså man kan ha det till så här vanligt linne som jag har nu. Jag har bara ett svart linne på mig. Eller så kanske till en kjol eller under en klänning eller lite vad som helst. Man kan använda också både byxor och tights. Just att de har de här märkena gör att det blir lite roligare, men det är ändå liksom inte för mycket. Utan det är lite neutralt, men ändå lite annorlunda och supersnyggt. Och annars så ser de ganska vanliga ut. Typ så här på sidan och bak och så. Så är de lite vanliga. Och som vanligt så står alla priser här nere i hörnet. Men jag tycker vi går över till nästa sak direkt. Om ni hör någon ljud i bakgrunden, jag vet inte om ni hör det, men det låter jättemycket nu. Det är för att de håller på och arbetar precis utanför mitt fönster på gatan. Men jag måste spela in den här videon nu för att jag ska iväg och jag ska göra massa saker. Jag har mycket att göra. Men jag hoppas att det inte ska låta så mycket. Nästa ser ut så här och det är en supersnygg klänning som ser ut så här. Den har små rosetter här, jättegulligt. Jag glömde säga att tightsen är då i storlek S och den här klänningen är också i storlek S. Den här är dock lite stor. Tightsen passar perfekt, den här är lite stor. Men det gör ingenting för då har jag någonting att växa lite i. Alltså den är absolut inte för stor, det är den inte. Men jag tror ni förstår vad jag menar. Men den är supersnygg och jag kommer använda den här så mycket i sommar. Supersnyggt med de här små rosetterna, detaljer. Så jag tror att den är korsad i ryggen. Jag har inte riktigt så här. Det är lite svårt att se ryggen när den är korsad. Ja. Supersnyggt. Den här tror jag blir superfin i sommar. Vi ska även flytta ner kameran så att ni ser hur den ser ut. Helt. Och så här ser den ut mer ner till. Och den har även så här ett extra skydd inuti och det är ju jättebra. Superfin, en sån här snurrklänning som man snurrar så kommer den bara... Jag gillade verkligen den här klänningen jättemycket, alltså jag tycker den är så fin. Och just att den så här korsade ryggen och har de här små detaljerna, rosetterna. Det gör så mycket på en klänning. Och den här är perfekt på en varm sommardag. Tredje men även sista plagget är en till klänning. Vi ska ta bak håret så att det syns lite bättre. Alltså den här är också så snygg. Och det är en klänning om jag inte sa det. Jag har även storlek S i denna. Kläderna är helt normalt stora. Den här är i alla fall i 2 färger som är lite blandade. En lite mer rödbrun och vit. Jag gillar att den här inte är så tight utan den är så här lite... Den sitter löst och den är skön. Och sedan så har den öppna axlar och ni vet att jag älskar öppna axlar. Det är typ det bästa jag vet. Och sedan så har den lite volanget. Jag är inte jättemycket för volanger faktiskt. Men det här tyckte jag var jättesnyggt så att därför valde jag denna för att... Jag tyckte att det var så snyggt. Jag bara, hoppas det där kommer vara fint på mig. Och alltså, jag gillar verkligen den här klänningen. Alltså den är så snygg. Så här ser den ut bak. Och så här från sidan och så. Så ska vi ta ner kameran så att ni ser hela. Så här ser det hela ut. Och den går precis ovanför knäna så att den är ganska lång. Men inte så där super lång. Det här var alla kläder jag hade tänkt visa upp för denna gången. Och jag länkar som vanligt alla kläder nere i beskrivningen och även till hemsidan. Och jag tycker verkligen att ni ska gå in och kolla om det är så att ni behöver nya kläder. För de har allt. Nej, inte allt. Men de har extremt mycket faktiskt. Men som sagt, jag länkar allting nere i beskrivningen. Så hoppas jag att ni gillar den här videon. Så får ni jättegärna kommentera vilket av klädesplaggen ni tyckte var snyggast. Så får ni ha det så bra så ses vi nästa. Hejdå!